har vi två båtar som möts, inte i natten utan i dagen. Se, krockar de kanske? Krockar de? Nej. Ser så ut. Väldigt, väldigt, väldigt nära går de varandra. Där. Kompisar. Två båtar möts i... Hade det varit om natten kanske hade det blivit en liten jolla av det där. Ska vi se. Nu känner jag svallen. Känner ni det? Det gungar. Precis. Två båtar möts. Det tackar vi för.